Can everyone on Zoom hear me fine? Yeah, okay, great. So, morning everyone. Today, we have a guest lecture from Oslo Met. As promised earlier, we have Ayaz Klass. If you could come in and give us some of his opinion on how artificial intelligence is used in the mobility services inside Ruter. So, please welcome Klass. Thanks. So, vill vara här på en fredag eftermiddag, ännu vill jag att vi orkar komma hit ner på en fredag eftermiddag. Ni på Zoom, jag ser inte er, men välkomna till där är Zoom. Ja. Så där ser jag också. Det som står här, det är bärkraftig bevekelsesfrihet. Superligt, och tänk på det, vad betyder det egentligen? Jo, det betyder att det är Ruter. Hur många är det här som är rutekunder? Betalande rutekunder? Bra. Ja, vi vill att det ska kunna bevega helt fritt och så enkelt som möjligt. Men man måste göra det på en bärkraftig måte. Och det är det som är målet till Ruter. Ruters grundläggande mål är att så många som möjligt icke ska köra en egen privat bil. För det är inte väldigt bärkraftigt. Sen är det att många mår köra egen bil. Och det måste vara att de ska kunna göra det. Men vi vill lägga till rätta för de flesta. Så vi vill change slide. Från ja, nästa månad så kommer nya trycker in i Oslo. Så ska vi ha en liten jättekonkurrens här. Det som är väldigt viktigt för byer, det är ofta det att man vill att ja, trickor och bussar och allt ska identifieras med by. Det ska vara en del av by, det ska passa in i färger, det ska passa in i form. I vilken by tror du att den här trickor går? Det vill säga, är det någon som har forskat? Är det någon som har sett den? Nej, men nu kan inte jag sträcka mig här. Men om jag hade hållit i en stepp lite längre ner, vad hade det då sett ut som? Vad ser det här vindu ut som om det hade varit en stepp under? Är det någon forskare här? Vinglas, bra. Du är nästan rätt på en speciell typ av vin. Champagne, du är det alltså i Japan, i mitt i champagne. När de införde tricker så ville de att det skulle vara en identifikation som liknade, de skulle kunna identifiera sig med by när man gjorde trickerna. I Oslo så har vi nu valt att tricken, den ska gå igenom fronder. Den ska gå igenom fronder i 50 km i timmen nästan. Och då ska den se lite hygglig ut, för barn ska synas att den ser hygglig ut. Och hur kommer den att se ut då? Om vi tar nästa slide där. Den ser ganska snygg ut, gör ni inte det? Den ser hygglig ut. Så den kommer till Oslo. Det här är ingenting med artificiell intelligens att göra, men det kanske har det, kanske man kan på något sätt få fram insikt hur en trick och design ska se ut. Ruter, vad gör vi? Ja, vi kör inte bussar, men vi kontrakterar in bussar. Vi kontrakterar in flera bussällskap och tågsällskap och båtar som kör för oss. Och så sätter vi priser och så säljer vi rutorna när de säljer bussarna och tågen och trickorna ska gå. Och det här området där vi opererar, det är alltså Oslo och gamla Akershus. Och innanför det här området, tror jag eller ej, men det är 55% av alla norrmän som reser kollektivt. De reser, 55% av alla resor i hela Norge sker innanför det här lilla området. Bra Hurum i Bun och upp till Urdalen. Och sen har vi haft en fantastisk utveckling från 2010. Det är den röda linjen längst upp som visar att kollektivandelen i förhåll till bilförare i Oslo och i Akershus har ökat enormt. Plötsligt förra året så sa det pang och så gick allt i gröten på grund av pandemin. Det känner vi gott. Man vill inte vara 1,50 eller i en buss eller 1,000 i en T-banevagn när man kan sitta alena i en bil under pandemin.
Och det som vi har som vår vision som jag sa här inledningsvis, det är det här att vi ska skapa bärkraftig bevekelsesfrihet. Och hur gör vi det? Jo, det är genom att tillby så goda tjänster som möjligt till våra kunder. Och tjänsterna, de må vara väldigt goda genom fina, rena bussar, tåg som går på tid. Men vi måste också ha ett digitalt gränssnitt. Och här kommer vi in på AI. Det digitala gränssnittet ska kunna ha en prediction på när kommer klicken. Det ska du kunna se på appen. Ja, bussen kommer. Allra bäst är om du ser att bussen faktiskt nu är bara 500 meter från det. Plus, can you spell it? People on Zoom, they have a hard problem understanding you, and that's not your problem. That's because the microphone in the laptop is not strong enough. Okay, so I can stand here. There are two options. Either we stand over here, if that's harder, then you showed me your headphones. No, but I can stand here. Okay. As long as you see me, and I suppose you can see me, all of you. Yeah. If that's all right. Yeah, shall I? Yeah, I can keep this one. Yeah. And actually, since you're using that one, yeah, it doesn't really matter since the speaker over there. Okay, but you'll have to take this off. Take it off. Yeah. You guys, can you hear me fine, right? Do we need that? No? It says that people on Zoom, they can't hear at all. So. Ja, det du hör mig längst upp, inte sant? Ah, perfekt. Bra. Är det den? Ja. Yeah. No. Yeah. Next, right? Next. Någonting här gärna vi skulle vilja veta. Vi skulle gärna vilja veta om någon kunde förtälla oss om hur många som ska arbeta hemifrån i framtiden. Och predikera det här. Det blir på lång sikt otroligt vanskligt. På kort sikt, ja, då går vi in idag och så spör vi våra medarbetare i Ruter. Vilka är det som kommer till kontoret nästa uke? Och vilka dagar kommer du? Det vi tror det är att folk kommer att jobba betydligt mer hemifrån. Vad betyder det? Ja, det betyder att vi kanske inte tränger lika många bussar på morgonen på onsdagen som vi haft från förr. Men med hjälp av AI så är det självfallet en sak som vi då ska kunna predikera i framtiden. Närkontor. Ja, vad är det? Jo, det är, bor du till exempel på, hur många är det här som är från Oslo? Utav det här? Ja. Röa känner det säkert till. Bor man på Röa och jobbar inne i byn? Ja, då är det så att OBOS idag, de har lagt till rätta för och sätter nu ut kontorer som man kan lära sig in på. Så att jobbar du till exempel på Ruter inne i byn så kan Ruters ansatta idag jobba om man bor i närheten av Röa så kan man gå ner, eller Lilleström så kan man gå ner och jobba på ett kontor även på de här städerna, men då jobbar man samman med folk från Telenor, Evry, Oslo kommun med mera. Men det betyder också att folk kommer att jobba på en annan mått i framtiden. Jag ska gå in på mobilitet, och vi är inne i en mobilitetsrevolution. Hade jag varit här för 10 år sedan eller 15 år sedan så har jag jobbat i Oslo spårvägar och där hade suttit och sovnat nu. För det orkar inte höra om mobilitet och kollektivtrafik. Nu är mobiliteten mycket mer spännande. Det är Uber, det är Voi, det är Tier, det är Otto, det är Move från Volvo. Ja, alla ger sig in i den här delen som heter mobilitet. Och det betyder också att digitaliseringen har kommit in på en sån måte att är det så att man inte ger en sömlös lösning för kunden så är man helt ute. Och sömlös, vad betyder det? Jo, det betyder att du ska inte behöva göra flera ting för att få en tjänst. Och kunden, när du väl har kommit in där, så ska de ta hand om dig fullständigt sömlöst. Ta Netflix som exempel. När du har sett 10 minuter på en film och så gör du något annat och så går du tillbaka, så kan du sömlöst fortsätta på din profil. Det är ganska irriterande om man skulle spola fram. Det gjorde vi förr i tiden, vi som var vana vid bandspelare. Eller ja, även när du hade VHS så var det ju ingen minne för var du var någonstans. Orda. Är det någon som har brukt Orda här?
kolonial, ja, köper man där nu så är det till och med så att de har testat ut att du köper på nätet de varor du ska ha. Och så är du på jobb eller på skola, men så har du kodlås på dörren hemma och då går Oda in och levererar varorna, men de sätter också till och med in det i kylskåpet. Det här har de på test och det är inte alla som syns att det är så hyggligt att ha okända folk i sitt kylskåp. Men sömlösheten, den är oändlig. Och det gäller innanför mobilitet. Är det så att du ska från A till B så är det kämpeenkelt om du har en Tesla till exempel. För då kan du bara gå ner och du tränger inte ens nyckel idag för en Tesla. Tesla, vad tränger du där? Ja, du tränger din mobiltelefon. Du sätter dig i Teslan. Och Teslan, här kommer vi in på AI. Den senaste Teslan, Tesla Plaid, som har kommit då. När du sätter dig i den så vet den om du ska köra forover eller om du ska köra bakover. Det finns ingen knapp för att gira fram och tillbaka på Tesla Plaid. Gå in på YouTube och se om Tesla Plaid. Och varför? Jo, för att bilen och artificiell intelligens, AI, har redan skönt att det är en vägg bak. Då ska han inte lägga in någon gir baköver. Men så kan det ju vara tillfällen när till och med bilen blir lite usikker. Då kan du gå in på skärmen och så i en menyknapp så står det reverse. Så kan du bruka den. Och jag vill säga här att den privata bilen och bilen har gjort det blivit så otroligt enkel att det är den du använder när du ska från A till B om du har råd. Därför måste vi som jobbar innanför mobilitet och vill ha folk ombord på våra bussar, båtar och allt tillby mobilitet som är nästan lika enkel. Och det gör vi genom att ha det på göra en app. Och de apparna ni ser här nu, det är Uber, det är Wim, det är Google-lösningar. Ja, där tillbyr de allting. Ja, jag ska härifrån till Bokstagård, för det ska jag senare idag. Då trycker jag in det här. Ja, då ska det komma upp ett väldigt gott exempel. Och så ska det stå, kostar dig 29 kronor. Så trycker jag ja, tack. Och sen står det, ta sparkcykel, Voi som står utanför här. Ta den till Nationalteatern. Ta tåget upp till Röja. Och därifrån, när du kommer till Röja så byter du till buss 41. Det är mycket, mycket enklare för mig att sätta mig i en egen bil i utgångspunkt. Eller att ta en drosje upp till Bokstagården. Det är dyrare att ta en drosje. Det är faktiskt ännu dyrare att ta en egen bil. Men här är just det här att här kommer vi in och här är det den hjälpen vi vill ha med framtidens medarbetare som är duktiga på AI, som hjälper oss att hjälpa kunden digitalt och skapa de absolut bästa lösningarna för kunden. När det gäller bil, jag sa just Tesla, så är det så att du går idag och du bara gick in och köper en bil för 460 000. Utan du kan leja den per minut, du kan leja den per timme, du kan leja den per dag, du kan leja den per månad. Det gör jag. Jag har inte idag egen, jag äger ingen bil. Jag lejer min bil på något som heter iMove. Jag betalar en sum per månad. Och det är samma som Netflix. Vill jag inte ha den nästa månad för jag är ute och reser eller borta, ja, då lämnar jag tillbaka bilen den månaden. Så betalar jag, de gör allting för mig, försäkring ingår och allt. Eller så kan du självföljligt ta den på 3 års leasing. Men det har blivit så många nya möjligheter att ha bil utan att äga bil. Det här med areal, det är ju det som kanske är det viktigaste. Förutom att vi förorensar med bil. Bilen tar plats. Det här är bara en väldigt kul bil. Är det någon som har varit i Siena i Italien? Ligger inte så långt ifrån Florens och där bor 30 000 människor i den byn där. Och där har man effektiviserat, där har du små gator och allt. Bara en jämförelse på hur galet det kan bli utanför Houston, samma areal. Ja, det är bara en stor rundköring som man använder arealet till. Därför är det otroligt viktigt att vi använder areal på smartast sätt. Det här är också någonting som har blivit fantastiskt fint. I Oslo begynner det bli väldigt bra och det blir också bra i Paris. Rue de Rivoli, den här vägen här innan pandemin. Här var bilkaos hver dag. Nu är det en dröm att vara där som cyklist eller som gående. Areal, det är viktigt. Areal är viktigt för att vi ska ha brukare på riktigt sätt så att det blir mest bärkraftigt.
Hur många är det här som har kört sparkcykel? Ja, inte så många. Hur många är det som är irriterade på sparkcyklar här? Ja, det är några. Det är mest folk över 32 och gråhåriga män som jag som är irriterade normalt sett. Men nu har det varit ett stort irritationsmoment. För de har ju legat precis överallt, spritt överallt. Och det är väl egentligen inte cyklarnas fel. Det är väl egentligen kanske en del människor som gör fel när de parkerar. I tillägg så är det dessvärre många som har kört i fylla. Men om vi bara ser ett exempel på hur bra det kan vara, så är det där det mest fantastiska. När man kommer upp till en hållplats och ska vidare, där står cyklarna och väntar på dig. Och du ska ta de sista 600 metrarna för att komma hit ner till Oslo Met. Det är ju drömmen när det är på det sättet. Och sen är det mareritten när det är som det längst står längst ner här. Men bara för att sätta det i perspektiv. I året som har varit, så har det varit nu på sommarhalvåret eller sen april, så har det varit 50 till 200 000 brukare av sparkcyklar i Oslo. Tricken som går överallt i Oslo har totalt sett 150 000 passagerare om dagen. Och hur mycket har skattebetalarna betalat för att ha sparkcyklar? Nu. Vad har de betalat för att ha en trickinfrastruktur? Ja, den nya trickinfrastrukturen kostar 5 miljoner i skinnegång. Och så kostar det 4 miljoner i vagnar. Jag säger icke på någon måte att det är fel att köra trick. Men jag säger att sparkcykeln har bidrat med massa mobilitet. Lite negativ, men också massa positiv. Ni sitter ju här och ska bli smarta. Kanske förrättningsmän i framtiden. Den här är den kulaste cykeln på marken idag. Den är inte god för marken, men ska man bara köra cykel in i byn, googla den. Den heter Fun Move. Det är en holländsk cykel. Det är cykelns Tesla. Den har kommit till Danmark och Sverige. Den kommer säkert här nu. Och de har till exempel en sån garanti. Blir den stjålet? Ja, om inte de finner den tillbaka, för det sitter en GPS i den. Om inte den har kommit tillbaka innan för 2 veckor, så får man en ny. Det är sådana saker som gör att det är dejligt att köpa elcykel. Fun Move. Smartingar som har kommit ut från universitetet och kommit på. Det här har inte med AI att göra, men det här är ren street smartness. Och vad var det? Jo, när de begynte att sända ut cyklar för 5 år sedan. För de säljer bara direkt till kunder och de säljer bara på nätet. Då sänder de ut i äskor. Och då blev det väldigt många skador på cyklarna. Vad gjorde de då? Vem var det som tänkte till här? Jo, det var en smarting, en ung student som jobbade på Farmov. Han sa, låt oss sätta en tv-skärm på äsken. Och vad sker då? Jo, 80% av skadorna under transport försvann. För att de som hanterade transporten trodde ju att det var någonting som var väldigt ömtåligt inne. Hur smart var icke det? Hoppas det blir lika smarta. Beställningstransport, ja, vad är det? Ja, det är taxi, är beställningstransport. Det är också i Uber-världen, i Ruter-världen kommit in beställningstransport som liknar på Uber. Men vad har vi för någonting idag? Jo, vi har i mitten här så ser det åldersvänlig transport. Bor man i Alna eller Bjerke eller Nordraker, Västraker, Sagene eller på Ullern, så kan man, om man är över 67 år, gå in på en app och beställa en sån här rosa buss. Så kommer den och stoppar utanför din dörr. Och så kör den dig vart du vill innanför de här bydelarna för 18 kronor. Har det här nu bästa föräldrar eller föräldrar som är 67 plus. Förtäll dem att det här finns. Kostar alltså 18 kronor. Men vad betyder det här? Jo, det betyder nu att du behöver inte som 67-åring i Oslo. Om du kör bara innanför dina bydelar, du tränger ingen egen bil. Ruter hämtar dig vid dörren. Likadant är det med ungdomar på Stabäck idag som tränar. Där har vi en pilot som vi testar ut. Där hämtar vi barnen på skolan. Vi låter dem träna. Sen kör vi dem hem till föräldrarna. Och vad betyder det? Jo, det betyder på Naderud Arena så stod det varje dag klockan 4 så stod det mellan 100 och 200 bilar. På
på föräldrar som skulle hämta barna. Nu står det inga bilar där. Det står bara några få bussar som kör barn. Det här är också ett sätt och som förändrar hela infrastrukturen. Att vi tar folk från dörr till dörr. Inte bara från hållplats till hållplats. Här, nu kommer vi in på väldigt mycket AI. Det är Oslo Study. Ni kan gå in och googla Oslo Study Ruter så finner ni hela rapporten. Den är värd att läsa, i vart fall Management Summary. Vad har vi gjort för någonting? Jo, vi har tagit fyra scenarier där vi har sett att framtiden kan bestå av massa privata företag. Det kan också på andra sidan vara delade företag. Alltså företag som du själv inte äger. Det kan vara stark omsättning på resor som är publika och eller med som är lite publikt, alltså lite public transport och med mycket public transport. Och om vi tar det som är vårt drömscenario så är det det som är längst upp till höger där. Där är att alla kör i stort sett med delade företag och det är icke privata företag utan det är fälles företag. Och vad betyder det? Och nu ska jag ta den här studien där det är många, många sidor som det kan gå igenom och läsa. Och det här är spännande för här har det varit otrolig massa körningar för att finna fram de optimala lösningarna. Och det som vi såg här, det var att om vi hade i Oslo, och då snackar vi Stor-Oslo. Om vi tar bort alla privata bilar, hur många bilar tränger vi, eller många företag tränger vi då? Ja, vi kan ta bort för att ge folk samma tillbud som man har idag. Jo, vi kan ta bort faktiskt, som det står här, man kan ta bort 93% av alla företag som är och ändå klara det här. Om man har kvar tåg må man ha kvar och man må ha kvar metro, men sen istället för alla privata bilar, taxi och bussar sätter in autonoma företag i framtiden, ja då kan vi som sagt bli av med 93% av alla företag men ändå få samma servicegrad. Och när jag säger samma servicegrad så kan ni se här när vi simulerade så ser vi här att till vänster om jag nu hade velat ha ett företag för jag ska till Bokstagård, ja då är det så att innanför en minut så hade 50% av de som hade beställt fått ett körtöj utanför här som hade kommit autonomt och hämtat mig. I värsta fall när det är mycket många som vill ha, ja då är det upp till 9-10 minuter. Men hade jag haft en privat bil här idag parkerad så skulle jag gå ner i ett parkeringshus. Det hade tagit 10 minuter för mig. Sen är det så att i framtiden i det scenario som vi här beskriver så är det inte så att man kan sitta alena i en bil. Man kanske ska sitta tre eller fyra i samma bil. Om jag nu skulle till Bokstagård. För då hade jag blivit plockad upp här efter 2 minuter. Och så hade den stoppat vid Nationalteatern, tagit upp en person. Stoppat en nästa gång vid Sköjen. Och kanske en vid Röa innan jag kommer fram. Och det betyder att jag hade fått en detour, en liten omväg. Ja, de flesta hade fått en omväg. 50% hade fått en omväg på cirka 50%. Men någon hade fått en längre omväg på 10 minuter. Men likaväl, det här visar att om vi tänker smartare i framtiden så klarar vi oss med färre körtöj. När det är sagt så är det här tider som man då har sett i waiting time i sekunder. Så att även om jag hade bott uppe i Hurdal eller vid Gästheim eller nere vid Hurum så hade jag inte väntat länge. Med det här antalet körtöj som vi har snackat. Så att framtiden, ja vad är det? Jo det är att vi kör delt och vi kör i körtöj som är autonoma. Och vi löser det mesta här med algoritmerna för att få till det här med artificiell intelligens. Det här är Ruter idag. Och jag kom faktiskt därifrån idag ja. För jag testar den här igen. För det här är vår autonoma körruta idag som går på SI och den ser ut så här. Det är en Toyota som kör helt själv i villaområde
VSI-station. Den kör på en ruting. Är det någon här som har testat den? Ta er ut till Ski, är ni ute på Ski, gå ner till Ski-station, testen, har det månadskort med Ruter, så kan ni bara sitta på och köra med den här bussen som går helt autonomt i 20 minuter på smala villavägar och kör och hämtar folk för att köra dem ner till stationen. AI. Allt här är AI. AI, AI, AI. Väldigt kort här. Hur många är det här som har lastat ner Uber, Yango, Viggo och Bolt? Ja, det är en del av er. Det är de nya taxisällskaperna. Jobbar helt digitalt. Jag snackade med en chaufför. Jag har ju testat allt det här. Jag måste ju testa allt som är nytt. Så jag testade då Viggo. Jag testade Yango i tillägg också här. Men Viggo, så snackade jag med en chaufför. Och så spurte jag om, vem kör du för Viggo? Ja, hvordan fungerar det? Nej, det är bara en app. Den talar om för mig när någon, det är samma som Uber. Den talar om för mig att Anders har beställt. Jag ska köra Anders ner till Björvika. Och hela Uber har ni säkert prövat allsammen. Viggo och Bolt, det är samma. Men här är det sån att idag jobbar han som satt och körde för Viggo. Han jobbade för Yango, han jobbade för Viggo, han jobbade för Bolt. Han körde dessutom en egen taxi i samma bil. Han hade 3 stycken devices föran sig. Så han, när någon ringde in, eller icke ringde, men när någon sökte om köring, ja, då svarade han på Yango. Då var han Yango i en timme, sen hade han en ny arbetsgivare. En helt ny världen med en helt ny digital lösning än det här gamla gänget som kör taxi i Oslo. Sen kan man ställa spörsmål vid bärkraft och arbetsförhåll till dem till vänster. Men det är en helt annan sak här. Men de här må lära sig och jobba som dem, och de är delvis på god väg. Men även här är då hela tiden, var är det mest optimalt? Var är kunderna? Når vill kunderna köra? Vem är kunden? Ja, Uber. Med AI så har de fått svar på väldigt många av de här spörsmålen. Mobilitetspunkter. Ja, vi har satt upp en mobilitetspunkt nere på Filipstad. Ner på den mobilitetspunkten där. Där kan dere allesammen här gå ner. Dere kan leja en elcykel. Faktiskt ganska billigt. Man kan leja en golf för en timme. Eller för en dag. Eller för en weekend. Eller för en uke. Och det gör man med en väldigt enkel applösning. Vi tror att för att göra mobilitet annat än tåg och båt och trick och T-bana och bussar, så må vi också tillby annat. Och det testar vi här nu på Filipstad. Så när ni är nere på Akebrygge och går ner förbi Tjuvholmen, så kan ni se på det här anlägget här. Och här ser vi nu att folk som bor på Tjuvholmen som har haft 2 bilar tränger inte 2 bilar längre. Den andra bilen, den brukar vi så sällan. Då går vi bara ner och lejer en bil på Ruters område. Mycket billigare än att ha en extra bil. Och det är många som har sagt, ja, jag tränger bara bil 2 gånger i uken. Jag säljer min bil och så brukar jag bilen som står där nere. Det är inte alltid densamma. Men här nere så står det allting från en Jaguar till en Golf. Till en liten polo liknande. Det heter väl inte polo som elektriska. När det är sagt så är det då oerhört viktigt att man gör en digital lösning. Och det har vi nu börjat med. Det har lastat ner Ruters nya app. Och det har säkert synspunkter på brukarvänligheten på en del där. Den kommer att bli väldigt bra. Det är alltid så när man kommer med något nytt, så är det alltid någon form för vansklighet. Men vad vi nu har gjort, det är min, för jag har en testversion. Bycykeln är ju redan integrerad. Det som kommer nu väldigt snart är att Tier kommer att vara integrerat. Och vi kommer att försöka integrera så mycket andra möjlig delmobilitet som möjligt. Det kommer att komma både taxi, det kommer att komma delbilar och det kommer att komma fler sparkcykelaktörer in på vår app i framtiden. Och sen är ju lite drömmen det att när du köper ett månadskort, så ska du kunna köpa ett månadskort som också ingår, där också till exempel sparkcykel ingår. Det hade väl varit ganska kul, hade räcker det.
Jo, nicka. Jo. Det hade syns varit kämpekul i vart fall. Bra, och sen är det så enkelt, och här är det också här. Här må man ha hjälp för att kunna estimera, predikera. När det gäller delbilar så tror vi det. Att ja, du kan ha din egen bil. Det är en bil det. Men vi vet att bor man på Grynelöcka där det är tätt med folk och det finns ganska många delbilar nu, så håller det med faktiskt att en familj eller en person som bor där alena, ja, den kan dela bil med 16 andra. Så att en delbil, den ersätter 16 privata bilar. Bor man kanske på Röa där det är mer enboligare och mer sprätt, ja, då är det så att en delbil kan ersättas, eller fyra stycken, en delbil kan ersätta fyra privata bilar. Men hur ska vi räkna ut det här i framtiden och hur mycket delbilar ska vi sätta ut? Vi får ta hjälp av AI, vi får ta hjälp av insikt. Det som vi tror i tillägg det är att när folk flyttar, när man byter område när man bor eller köper något nytt, ja, då tror vi, drömmen för oss det är om OBOS eller liknande boligutbyggare och utvecklare, att när de säljer en lägenhet för 4 miljoner eller 6 miljoner så vill vi gärna att de ska inkludera ett Ruters månadskort för alla som bor i lägenheten för 3 år framöver, eller kanske bara för 1 år. Det blir småpengar när de ska sälja en lägenhet för 6 miljoner. Men vad sker då? Jo, då sker det att man skapar nya vanor för folk som kommer in. Och det är någonting som vi hoppas sker, så att det är på lik linje. Men när du flyttar in i en ny lägenhet eller i ett nytt hus, att ja, du förväntar att det finns ström där, du förväntar att det finns vann, du förväntar att det finns internet. Men vi hade också gärna sett att ja, det ska också finnas en mobilitetspacke som består av kollektivtrafik, tillgång till delbil, tillgång till lastcykel, tillgång till cykel, att det ingår i lejen, ingår i priset. Det hade varit drömmen, för då hade alla eller många hade ändrat sig och icke köpt en egen bil. Man tränger inte en egen bil. Vet ni hur mycket en egen bil står stilla under ett dygn? Den average norsk bil står stilla 93% av dygnets tid. Så dela är tingen. Men hur ska vi regna ut och hur ska vi kunna fördela det här? Det må vi ha några vanvittiga lösningar för. Och det är väl kanske i det faget som det sitter i som ska hjälpa oss med det. Andra projekter som vi driver med, det är, ja, jag har en vän, han har köpt ett hus in i Hardangerfjorden. Han är ett sommarhus. Regnar förfärligt där, så jag känner inte varför han har gjort sig så ont att han köper ett sommarhus där, men han har gjort det. Och det som är, det är att han satt där på hemmakontor. Han kan sitta på hemmakontor där nu istället för att sitta på Ensjö där han normalt jobbar. Men så gick webbkameran i stycker, så han var nöjd att beställa en ny webbkamera. Ja, vad skedde då? Jo, då beställde han på Power en ny webbkamera. Dagen efter så kommer en semitrailer från Bring som har kört 2 timmar från Bergen för att leverera den här på 250 gram. Den här semitrailern har säkert passerat andra städer då. Men han sa det, men det går ju buss förbi här 4 gånger om dagen från Bergen. Kunde inte den bussen tagit med de här varorna? Självfölj må vi se på hur vi disponerar körtöj i framtiden innanför varulogistik. Kan man kombinera det med kollektivtrafik? Det kan man. Men här må vi ha många beräkningar. Här må det vara många som ska släppa sitt tänk på sin egen silo. Samköring. Ja, om jag ska ta exempel på samköring. Och det här är drömmen för oss i Ruter om alla begynner att göra sån här. Vi säger här att Anne och Lars, de sitter i Bäckestua och tänker, de har ingen egen bil, men de sitter i Bäckestua i lägenheten sin och så tänker de att vi ska till Gejlo i helgen.
Våra, vad gör vi då? Hur kommer vi dit? Jo, vi gidder inte ta tåget för vi har så mycket bagage. Så vi tar en delbil, vi tar bilkollektivet här, eller Moveabout. Så tar vi Moveabout och så lejer vi den bilen. Men samtidigt då, när de gör det, så hade vi gärna sett att det går ut en signal från Moveabouts som då lejer ut bilar. Att nu ska, sa jag nu Lars och Anne, att nu ska de leja bil. Är det någon annan som vill sitta på den bilen? För de vill gärna dela den bilen med andra när de då ska till Jailo. Vad betyder det? Det betyder att de här, Lars och Anne, de tränger icke egen bil. I tillägg, så vad de gör, de tar en delbil och sen delar de den med andra. Det ska mycket smart teknologi, digitalisering, AI in här för att få till att de här lejer bil och att de delar bilen, att de kommer till Jailo och att de sparar 1500 kronor paret, att de sparar miljö, att de till och med då kanske får nya vänner. Det kan ju vara en risk att man får nya uvänner då. Men Lars tar den risken. Jag ska avsluta väldigt kort. Det är bärkraft jag snackar om. Nästa års ferie. Kulaste ferien jag har sett. Vet inte om jag hade velat göra den själv. Men jag rekommenderar den för andra. Tatt från Danmark och den är i verkligheten. Själva körtöjet som man kopplat till en elcykel kostar 40 000 danska. Men då kan man behålla den. Eller man kan dela den med andra. Och den ser ut så här. Är inte den ganska kul? Och den dras lätt med en elcykel. Man ska vara glad i små utrymmen då. Men det här är avslutningen på fredagen för mig. Tack för att ni har lyssnat på mig här nu i 40 minuter. Spörsmål? Är det spörsmål? Och då kan ni ta spörsmål. Ja, bra. Kan ta spörsmål om Ruter, om det är något annat som det irriterar er på när man var en vittig på Ruter eller något sånt, så kan ni ta det åt. Yes. Det är så att så som vi brukar. Ja, LiDAR, helt riktigt. Jag tror väl att framtiden är, om något år eller två år så klarar man utan LiDAR i tillägg. Så jag tror att det här är bara begynnelsen. Yes. Nu har det varit väldigt mycket i media om våld mot kvinnor och kvinnosäkerhet. Ja. Har det blivit tänkt på hur man skulle fungera? Ja. Och sitter kvinnor också? Yes. Ruter har inte gjort det specifikt, men Uber och alla de här sällskaperna nu. Det är ju sånt att när du går på en Uber, en drosje eller taxi, Uber, alltså Uber de här, så kan du bara tala om att till den du ska resa till eller någon annan att nu reser jag med den och den Uberbilen eller den drosjen, och då trycker du och då får den personen upp på sin telefon att du sitter ombord och följer dig där du sitter, och så har du till och med en stor röd knapp. Om det är någonting att du skulle följa dig uväl på något måte, så trycker du på den. Och då går det en signal direkt till Ubers central. Att här är någonting som inte är bra. Plus att det går till din väninna som väntar på dig. Sådana lösningar ser man på fullt nu för att säkra att folk följer sig trygga. Ett bra svar, var det? Bra, härligt. Ja, är någon mer här? Alla, ni ska gå hem allesammans här nu. Ja, här är inte jag. Yes. Ja, inte den situationen där det var för mig att hjälpa sig till att hjälpa lärarna. Ja. Ja. Vad är det som bestämmer för att skapa det? Det vi gör idag är att vi har en säkerhetschaufför ombord. Så redundancyn här är att han tar över ratten. Men nu kör man till exempel Waymo i USA, kör nu utan säkerhetschaufförer. Men då har man på samma sätt som man styr droner, så har man remote, folk som sitter i ett center och remote kan styra bilen manuellt. Så det är redundancy idag. Yes. Ingen som har synpunkter på Ruter annars. Jag brukar bli plagad livet ut när jag står fram så här. Alla syns att Ruter är bara fantastiskt.
Härligt, då tar jag med. Ja, det är väl en del här som ser bort och ser ner när jag säger det. Ja. Du nämnde det här med cykel i motorsport. Ja. Var det inte ute och man ser det samma väl i ett år sedan? Jo, för ett och ett halvt år sedan. Vad köpte man det? Det har blivit så mycket. Det har ju varit ganska mycket negativt runt sparkcyklar. Och därför har vi kanske egentligen utgångsutsatt att nu väntar vi lite till det sätter sig. För annars så får vi ta alla de smällarna upp. Och det är ju en allvarlig del med sparkcyklarna. Och det är det att när man tar sig en liten en eller två eller tre och kör sparkcykel. 41% av dem som skadas på sparkcykel har varit i berusat tillstånd. Så vi har väl sagt att vi må bara vänta lite till vi ser att det här regleras. Tyskland är det väldigt enkelt, för där är sparkcykeln på samma sätt som en bil eller motorcykel. Stoppar politiet dig och du har druckit, då tar de lappen din. Och så får du inte lappen tillbaka förrän efter lång tid. Hade man haft det här, så tror jag till exempel att det hade kanske minskat antalet som hade kört i fylla. Så svaret är att jag hoppas verkligen att det kommer. Men det har varit att vi har varit lite osäkra på att komma för nära all den problematiken. Lite fejkt, men sån är det. Yes, har vi några mer spörsmål? Det är spörsmål där på... Ja. Ja, hur raskt tror du förelösa bilar vill bli vanlig i Norge och USA? Jag tror, och det här är ingen som vet, Spurman McKinsey så har de sagt att 2035 då blir det mycket förelöst. Jag tror att det här kommer gå, och det tror jag är riktigt, att det kommer ta lång tid innan allting blir, innan du ser en förelös politibil, av vad man nu ska för bruk av en förarlös politibil, det känner jag inte helt, men en som kör själv, så tar det lång tid. Och det är väldigt många andra körtöj som är speciella. Men jag tror väl att en Tesla är ju på gång nu och köra halvautomatiskt. Du kan ju faktiskt köra långa sträckningar utan att du behöver att göra någonting. Så jag ska väl säga att helt förarlöst kommer säkert att ta 15 år om inte mer. Men det kommer att bli många förarlösa tjänster innanför, ja, jag tror några år faktiskt. Säg innanför en femårsperiod. Men spör du min chef till exempel, han är mycket mer optimistisk. Han säger innanför 3 år. Spör du de som är negativa och icke så optimistiska, så säger de 2030. Därför lägger jag mig på 5 år att svara på det spörsmålet på det sättet. Nobody knows helt och hållet. Yes. Bra. Nu har en spörsmål? Nej. Tusen tack, Klas. Tack så mycket. Just want to end this note by saying that Klas department is the one which is working with all the new projects. So everything you knew that you see that Ruter actually starts building it out, his department has already tried it like a few years ago. That's the time it takes, right? Yeah. So if you actually have ideas on new ones, just send them directly to Klaus. His department will actually test them out for everyone in Oslo and Viken. Thank you so much, Klaus. Thank you very much. Thank you for coming. Enjoy the weekend. Yeah. Okay. We can take a quick break now and then meet in 15 minutes. Yeah. I think we have like 10 more minutes to catch the bus. But the screen is right there. Yeah. That's for you in the bus. No, I'm not sure. Yeah. Yeah. No. Okay. So I didn't know when I say you. Yeah. Thank you for coming back. Okay. I'll see you tonight. Yeah. What's up? Okay.
All right. Let's get back to the class. Where are we? Yeah. So last time we worked with, we're done with the supervised machine learning part. Today we'll start with unsupervised learning. And So unsupervised learning is that when you don't have to train or specifically work with the data beforehand, we just feed the data to your algorithm, and then the algorithm kind of does the labeling part. It takes care of everything, and then based on the machine model itself, it will try to divide the data and classify it in different areas. So that's called unsupervised learning. Unsupervised learning is more required because with supervised learning you spend a lot of time trying to work with the data itself. You tell the algorithm how it's supposed to do the prediction, whereas with unsupervised learning we just dump all the data to the algorithm, the model trained itself, and then it gives you the output. So but the problem with the unsupervised learning, it's a lot of dependence on the algorithm, right? So it's like, and as we know, AI algorithms are not 100% accurate. So what happens is that, it's coming in my way. Okay. So what happens is that even though you're working with, when you do an unsupervised learning, and if you get a prediction score of 80%, let's assume it's 80%. Now you as a business, you want it to improve, right? You want to have it improve to 100% or well, 90% would be your benchmark. But then that means you have to go back, either change the algorithm or you have to fix the data, improve the data, label it more and so forth. So that creates a bit of problems. So even though we start working with unsupervised learning and we assume and we want that the algorithm can do the right prediction, we come back and work with data anyway. So what people do is practically they start with the unsupervised learning. And they use unsupervised learning and they see like, all right, unsupervised learning has given me a data set which is more labeled by the algorithm. Then they work manually on the data and then they use supervised learning. That is a much better way of making an algorithm because most of your labeling work is already done by the algorithm itself. This company which I'm working with, the startup I mentioned, like Binaric, all of you have used the platform, right? So that's what I'm trying to do over there as well. So in Binaric, when you were labeling the data sets, image sets, the textual, everyone, everything was manual, right? Click, click, click. What I'm trying to do is to have like a machine learning algorithm. So the algorithm should pre-detect if it's an image or what kind of text you're talking about, detect the sentiment inside the text, and then present that information to you as a human. That is called human in the loop. So you put the human inside. So you use AI first, you train the model to give some sort of output, and then the human comes in and then the human kind of approves or rejects the output. So that is version 2 of the platform, which I'm trying to work with. So that will be based on unsupervised learning and supervised learning combined. Anyway. So if you talk about unsupervised learning, there are two branches inside unsupervised learning. You have clustering and association. And I'll talk about association first. So association is very interesting. Association is what, when one data set or one attribute inside the data is linked to another attribute inside the same data or in the data. What we're also trying to achieve over here is that we assume that a person, if the person buys X, they will also buy Y. If they buy A plus B, they might end up buying C. If you go to the store, for example, and you're looking for bread, there are high chances you might buy cheese, there are chances you might buy eggs. So based on this association, the end users can predict, the store people can predict how to place those items together. Should they place them together or should they place them far, far apart?
Because I mean, you're going to buy bread, you're going to buy cheese, you're going to buy egg anyway. So should they make it convenient for you that everything is together, or should they try to increase their sales by putting them far away so that by the time you go from buying bread to the eggs, you might have changed your mind and bought something else along the way. It depends on the business and how you actually produce it. But the association algorithm is supposed to find those associations based on your previous history. Right. So this is a very small data set, right? And this is a transaction set from one of the stores. And what they did was, these are five transactions. And these five transactions show that the first transaction, the person bought like milk and some vegetables. The second transaction, it was vegetables, diapers, wine, and chard. And then you have the third and the fourth and the fifth. So if you take this data set and you try to apply some association algorithm on it, what that algorithm will do will try to find different associations and how different things are happening, try to identify the trend. Can you, on this data set, can you identify a trend? Like if a person buys this thing, what is the second thing the person should buy? Can you just see this from the data set? Can anyone identify this thing? I'm sorry? Lettuce and soy milk, yeah, that's true. And the way you identified that was, there are two transactions who have the same kind of information, lettuce, the two people who buy lettuce and soy milk, and diapers as well, right? No, there are three transactions. There are three of them. Yeah, I see your point, yeah. So the people who actually buy soy milk are also gonna buy lettuce. But there's another one. And that is, people who are buying diapers are also buying wine. That's also like an association over here. We don't know why it is, but this is an association. There was one very interesting association, which was, is a practical use case. It happened, I don't know if you have heard about this, but in one of the stores in US, they found out that when they were looking at the receipts and doing some data mining on it, they found that men who were buying Pampers for their kids were also buying alcohol on the way out. I mean, of course, they're buying a lot of other things as well, but these two caught their attention, like they were always buying these two things together. So what they did was they started putting them together. They started putting diapers and beer at the same place. And they saw that it increased the sale of alcohol for some reason. Couldn't identify why, but I mean, it could be linked to like, all right, once you're done putting your kids to bed, then you can relax and then you can have beer. Could be one factor, or I don't know, actually. I can't relate to that. But I mean, there are many, yeah? Community association, is there like, you know, some sort of association percentage where, for example, if 2 participants are 80% correlated, then there might be analyzed that it's correlated to one of those, and then there would be about 9%. Yeah, so it is always about the percentage part, right? But the correlation, how will you find that correlation? That correlation will always be found based on what, like in this specific use case, since we have a transaction history, the correlation was found based on what people were buying in one go, for example. How many of you use this app from, RE app from Edmund Tuzin? Have you used it? Anyone use it? Oh, cool. Yeah. For those of you who have not used it, this is an app by Lemma. And what you do is when you buy something, you scan your app, and then the app knows what you're buying, right? Yeah. The car, yeah. Okay, I didn't know that.
So when you do this, what happens is that, of course, they get all the information of what you buy, but the app kind of gives you recommendations on every time you go in. That feature I liked a lot. Like every time you go in and you buy something, a few hours afterward, you give a recommendation, like, to say, like, based on your previous history, we think you're buying this more, and we would like to give you a discount on this item when the next time you go in. It's not association programming, but it's based on that. It's very close to that. Right now, they're just doing data mining, but I think the next thing they can do is association. But this association which you're talking, it's AI-based association. But if you go to Rema1000, Kiwi, or whatever, they're still doing a lot of association, but that's without using any AI. They know what people buy. They know how they can increase their sales. And that is done based on the information they have. They don't use AI, but the concept is the same. They will try to increase their sales by putting some things together and try to make sure that the distance from check-in and the check-out is so far that you will try to, your mind will change while you're going all the way down to actually paying something, that you might buy something along the way. So the concept is the same. Okay. Clustering. We discussed clustering some while back, and we said, like, clustering is when we want to find, like, groups inside the data. And that clustering is very easy, and explained by the image over here. Like, if you have, like, a collection of potatoes, different images, different sizes, and you put, like, a clustering algorithm on it, it will cluster different potatoes based on either their size, either their color, based on whatever features it's finding inside the data set. That would be groupings of the data. Yeah, this example is a very simple one. This is clustering based on two things. It's based on the shape, and it's also based on the color. Well, shape is probably wrong because everything is already circular, but it's probably based more on the color itself. When we talk about clustering, there's a very important algorithm called k-means clustering. So the way this algorithm works, it, like, now we have identified that inside clustering, you group the items together which kind of belong in the same family, right? And the family is defined by you. If you think size, it should be a part of the family, you define it. If you think color should be part of the family, you define it. When you specify the attributes, or when you decide the algorithm to do its own associations, then you specify which algorithm should be used. And in the k-means algorithm, what it tries to do is when the algorithm has kind of executed, it has already identified different pieces of data which should belong together. The k-means algorithm calculates the distance on how far those data sets are from each other. For example, an animation to show you. So these points, like, you have these colors, like, you have different colors on this graph, right? But you also have these big dots which are actually going around. What these dots are doing, this is the algorithm working for you. The algorithm goes around, first of all, it identifies a pattern, and then it tries to go through the data sets identifying which data points fall in this criteria. And then when it tries to find that criteria, that is the k-means algorithm. It kind of traverses through your data based on the features it has identified. And when it identifies them, then when it has identified them, it kind of clusters them together and presents you with that cluster. So in the second image, you also have information about how many steps it was performed. Like, this k-means algorithm, if I'm not mistaken, it took like 14 steps, 12 steps. And then it was able to identify. Now in this one, you have the crosses going around. Now, crosses and these dots are just an illustration to show you how k-means would work. But this is how reality works. It kind of identifies the features, and then it tries to
define the boundary around the data set, and that's would be the cluster the algorithm has identified. Another example. So I mean, also see that every time k-means cluster will run, it will identify a new center. Every time there will be a new center. And the reason is it starts from the top, right? Somewhere it starts from one corner, then it goes around, then it thinks it has identified this cluster, then it will run one more time, and the boundary and the center point will change again because it thinks it has identified another cluster. And then it will do it for n number of times until it kind of stops and it says, like, now I think I have identified the right cluster and this data should belong together. Yeah, so it stops when it finds like the center point. So if this is happening for 10 times, right? 10 times mean you probably have an image. If we do this, right, this is an animation, right? But if we have a picture of 10 different images and we combine them together or put them on top of each other, we can kind of average it out, right? We can average out what will be the center point, what will be the boundary type and all that. That's the same thing with this algorithm is doing. When it's done with all the flows, it identifies the center point, and then it also identifies the boundary. And the average part is something which would be the final part of the cluster. The advantage is that it's a very simple algorithm to run. It's just like you have to identify like k. K is actually a variable used for the algorithm, and you have to run it a few times. You specify how many times it should be run, or you can just leave the standard requirement from the algorithm, the default value. Another advantage is like, okay, if the algorithm has run for 10 times and the output you see is that it gave you a boundary or clustering of data, and you see like if for example you tried with images of potatoes and it gave you the output and some outputs were interlinked with each other, you don't really mind because that's the use case for it, that even if it gives you overlapping values, you'll be fine with that one because most of the data is already sorted for you. A data which is not sorted, you can do it yourself. K-means is used a lot inside document classification, customer segmentation, fraud detection. Uber uses it quite a lot. And anomaly detection, it's used quite a lot. It kind of makes sense that you would use it in anomaly because with an anomaly, you want to identify if it's a normal position or if it's a non-normal position, like an anomaly. This is something we're trying to do in Ruter as well. Because Ruter doesn't own any of its transport means, so we have kind of outsourced it to the operators and they run it for us. So every trip should be logged in. So the person who comes to the job, the bus operator, they have to log in, they have to sign in, and then they start the journey. Most people do that. Some people either forget to do this or they don't do it because of so many other reasons. Now the problem is if the person has not signed in, we at Ruter do not know whose bus is that and where the bus is going because the bus is not logged into a specific trip. So what happens is that that's an anomaly for us. So what we are trying to do is we're trying, based on the previous historical information, we're trying to detect new anomalies. When we discussed with the programmer, they were like, this might be a very difficult program to solve, like how to write an anomaly detection algorithm. But turns out K-means is so powerful that there are a lot of different frameworks already provided. So if you're using Amazon SageMaker, have you heard of Amazon SageMaker? Okay. Amazon SageMaker is a
is like a tool set available by Amazon. It gives you out of the box features to work with machine learning, like a full-fledged development environment. You can deploy your code, you can train your model, you can do operations on your model and all those things. And it also, if you upload the data to that SageMaker, you just have to do two clicks and it will run the K-model on it and identify the anomaly on the data. It's as easy as that. Okay. Now, within the clustering algorithm, there's another one called the mean shift clustering algorithm. What this one tries to do is, this tries to identify the dense parts of the data and then identify a cluster. It's very similar to k-means, but k-means kind of gave you the average point, right? K-means kind of went through one through iterations, and then it thought that it had found like the average of all the data sets, data points of all the runs. It gave you then an average point. In the mean shift clustering algorithm, it actually tries to identify the center point of the densest area, and that center point will be your data set. So in reality, it will work like this. It started from one corner, which was not so dense, and then it went inside the data set and it identified that this is where most data points exist, and this is where I should stop. Like that one too. So in this second example, you have a more clear understanding of how it worked. And that is like, it started from all the way, It started all the way from the corners. Yeah. You see, it started from all the way from the corners, and then it converged to the central point, because central point is where you have most dense area. And then it will go all the way down and down and down until it will, in one of the iterations, it will stop because it can't go further down. But by starting all the way from the edges and coming down to the center, it has identified different features of the data sets. And then it will identify that cluster, that this cluster belongs together because I've gone through all of those. So yeah, the other algorithm is a DB scan algorithm. Now these algorithms are very, very same. They differ from only a small point to the other one. Like k-means is the same. The one we discussed, the mean shift clustering algorithm, that is also very similar. It does the clustering work, but instead of identifying the average, it tries to find the edges and then come down. And then you have the DB scan algorithm. So the way this works is that it tries to identify, it does the other way around. For example, in this example, what it's trying to do is it's trying to identify the points which exist close to each other. In the previous one, it was mostly like start from the edges and then come down to the center. But in this one, it tries to see how many points are close to each other with the same value, of course. And it has identified those values which have the same characteristics and they lie close to each other. It puts them in one cluster. Now, this is an easy example, right? The plots were already identified and the algorithm is very easy for you to go through it. But if you have a different data set with a lot of plots, the result would have been very much the same. Okay. We have another one called the Gaussian mixture model. It's very similar to k-means. But you know, the problem with k-means was that
When K-mean kind of gave you an output which is more based on a circular format, Gaussian helps you with any format. So yeah, K-means is easy to work with, but practically Gaussian is the one which you would use the most. Like this. Any questions so far? Sorry, I'm going a bit fast because I just see that we're almost out of time. But today we'll be done with machine learning. So, but is there any confusion? No? All right, cool. Clustering algorithms, I find them very easy to work with. I think supervised learning was the most hardest part. And even in machine learning, they are the harder one to work with. Clustering are more fun, more easy. You can work with them. So I mean, on your own time, I would advise you to look at other clustering algorithms just so that you can try them out. So I've listed a few over here, but I mean, the list is continuously updating. In the start, we spoke about association models, right? So now we're done with the clustering part, and we're going to talk about the association one. Now, we discussed how association happens, right? We discussed how you have information about, now if we take example of people buying inside their store, and you have information about what they have stored, what they have bought, and if you combine, so if you have information from one customer, sure, if you combine all the transactions for one day, and you group them together, and then you have you plot them in association, you would get an association like that. And just looking at the data, you can identify that people who are buying tropical fruit are also buying pip fruit, for example, all the way up there. And people who are buying vegetables, they're buying onions, and other vegetables, they're buying onions, so forth, and so on and so on. So it's easy for you to see those associations. Now, when these associations, now these associations have been around for a long period of time. We know that people behave in this way. People living in one area would behave in one specific way. People living in center would behave in this way, and so on and so on. We always had this association. So what we did next was we created AI algorithms based on those associations. And one of the very famous ones is called a priori algorithm. Now this algorithm kind of came out when social media kind of started up. And this algorithm is also behind the buttons you when you click on Facebook and you like something, and Facebook will give you suggestion based on what you have liked. Instagram, you like something, you comment on something. So based on what you do, how you behave online, there are these association and a priori algorithms which are running in the background, giving you suggestions on what you do. Now that's AI. That's how in real life. So store example was one older example, but everything on LinkedIn, everything on Twitter, Instagram, TikTok, that's based on association algorithm. And that's based on how people behave and based on what we have done. So everything we do, a map is created. And that's the same map as over here, right? It's exactly the same map. So every time you're on Twitter, for example, or Instagram, you like something or you scroll through something, so one association will be created that this person was scrolling to these images and this person liked these images, or this person it's the same circles. So if you focus on health, you're probably following other people who are working out a lot more. And then that association will be formed that you, a male or a female, has this interest, you're focusing on health so much. So that individual is you, specific individual. Then there's another person who has their own profile. Now everyone has their own association, right? A digital twin. And then they run like an a priori algorithm on it. And based on that algorithm, you will get a different kind of recommendation, and I'll get a different kind of recommendation. I think a priori algorithms are very interesting to work with, but they're very hard to work with just because they require massive amounts of data.
they require carefully storing the data you have about the customer, because if some association kind of comes in as a bias in the data, the whole recommendation engine changes. So sometimes my wife uses my Netflix account to watch her TV shows, and it messes up the whole recommendation system for me. And I mean, there's a reason why everyone has their own profile, right? It helps to build up. She thinks I look at boring shows, but those are interesting in my own way. So how will I fix it? Either I will start watching more of my shows, or I'll just delete my profile and create a new profile. So I mean, that's why these, if you get bias in the data, it's very hard to fix the bias. Either you try to hide the bias by a lot of more useful data, or you just delete all the information about that particular profile. Okay, now we are done with machine learning. We have completed a lot of interesting practical areas where you could work with machine learning. So what we covered was, we covered supervised learning, we covered non-supervised learning, because that's the classical part, supervised learning, non-supervised learning. Then you had the reinforcement learning and symbol methods. We have not covered those yet. These reinforcement learning is very interesting, but it requires more effort. And I think this should be covered in an advanced class of AI. And everything with top of that, like ensemble methods, neural nets, deep learning, and so forth. Yeah. So now that we're done with machine learning, we have, I think, two more classes on AI, two or three more. And in those three classes, we'll talk about again, a few use cases, something which we have not discussed earlier. And we talk about ethics in AI. We talk about how we can solve a few issues. The same thing we were talking about just now, like how designing some, while you design some algorithms, how can you make sure that you put in the ethical perspective inside designing that algorithm too? We'll talk about that one. And then I've also been thinking, if you talk about practical machine learning, practical AI. So I've invited a few developers from companies like Nav, Scott, or Ruter, who can come in and who can show you how to do day-to-day AI programming and tell you how actually it's done, just to give you an idea on how to do it. So please give me some suggestions if you need some more visits from someone from the industry or something. Someone gave a feedback on, they wanted someone from Google and Kongsberg. So I'm still working on these two leads. If I find someone, I'll invite them. But if you have some other suggestions, just send them in. We have announced one more assignment. That assignment is based on machine learning. Just to let you know that we do not expect you to make a very good machine learning algorithm, but we want you to attempt in making some sort of machine learning algorithm. The two use cases, one is based on stock price prediction, stock market prediction, and the other one is based on the Ruter's data set, which you used the last time. There will be one more assignment. So in total, there are three assignments. The third assignment will be more easier, non-programming, different kind of use case. So these two are the programming ones. Then we also announced the project. So your final grade is based on a project and the final exam. The project is a report you have to write based on, you are free to choose whatever use case you want within AI, but we have defined a set of guidelines to follow those set of guidelines. The project should be done in groups of 2 to 4. You are allowed to work alone if you want to, but this is something which is out of my control. So if you have a need to work alone, you should have a very good reason on why. So then we will send an email to the admin and they will approve it or reject it. So we'll have to follow the process in that one. And then there will be a final exam. What's the grade weight between the project and the exam? The project is 30%.
and the exam is 70%. We did not put any grading on the assignments. Any other questions? Yeah. So everything will come from the present slides and the remember I shared this book called Andrew Yang, practical machine learning or something like that. So I'm sorry, machine learning, yeah. So I mean all those helpful material which we provided, exam will come from those. But there is no official book because we didn't think that was useful to actually include it. So please go through all the slides and go through the information attached. But it's everything you find on Canvas. Any other? The exam will be MCQs based mostly on that. Last time we tried with some free text answers. We might take them away, but 3 weeks before the exam, I will actually send like a confirmation or an overview of what the format of the exam will be, so you get more information and you are prepared. I think for this year, someone told me that the exam is supposed to be in the university since we are back to normal, so that will help you go. All right. If you have any questions, just send an email. Here, are we having a lab? Yeah, we're still having a lab. All right, thank you so much.